Ja, hallo guys. Idag jag har en Audi som kunden har sagt att kunden kör på landsväg, så det kommer någon kluckande ljud från bilen och så lyfter upp bil, så jag kan se att hjullaget som är ett defekt. Och ja, kan du se att den är inte frisk. Och drivleden huvudet, han har kört med utan olja. Alltså det var ingen smör i drivleden huvudet. Ja, så det är Audi, det är normalt. This is Audi. Och kommer vi fram till att det är en styrarm, eller kan man säga en länkearm, som också kaputt. Så det är Audi. Så välkommen till life.